Nina, hur känns det att Marcello och Rebecca hållit på bakom din rygg? Är du alltid så här blind? Jag vet inte, jag kanske inte hade varit så blind hemma i Sverige. Jag brukar inte ta skit, men... jag vet inte, det hade ju varit jättetufft om ni hade gjort något bakom min rygg. Och istället för att gå bakom min rygg så gör det framför mig istället. Och var inte ovärliga. Jag har ju misstänkt att de har gjort saker bakom min rygg. Och alltså, jag tror på det 100%. För de har sprungit iväg tillsammans lite, viskat så fort jag kommer nära. Eller typ så fort jag har frågat Marcel om vi ska gå ner och sova. Då springer de fram till varandra och viskar och de vet att de sårar mig. Jag tycker inte vi har gjort någonting. Ja, jag fick, sen jag fick reda på att du blev ledsen och verkligen att ni har känslor för varandra. Du har ju vetat om att jag har varit ledsen, men det skjuter du i. Så att... Du har ju vetat om. Men sen dess, när jag fick reda på det så har jag, tycker jag inte jag gjort för att någonting. Det var på festen igår. Vi hånglade aldrig på festen igår. Det är lite spännande när inte Nina är i närheten och kyssar Marcello. Men man har ändå lite respekt för deras grej. Fast samtidigt så kysser jag dem typ varje dag. Så okej, kanske inte.